Kungens utpekade älskarinna bryter tystnaden, ett oattraktivt drag. Den danska kungens utpekade älskarinna har lagt ut texten på Instagram. Kung Frederiks kröning blev en rungande succé. Ett snudd på oräkneligt danskar hade samlats vid Christiansborgs slott för att visa sin kärlek för sin nye regent. En ny våg applåder och jubel utbröt när den nyblivne kungen drog till sig sin drottning, Mary, och gav henne en innerlig kyss. Ingen kunde ana att det stormat kring det där äktenskapet den sista tiden. Påstods ha haft en affär med kungen, nu talar hon ut. I slutet av 2023 hamnade hela Danmark i chock när den spanska tidningen Lecturas publicerade paparazzi-bilder på kronprinsen, som han var då, och den mexikanska modellen Genoveva Casanova. I den tillhörande artikeln kunde man läsa att duon tillbringat natten ihop. Genoveva blev vansinnig och hotade med rättsprocess. Jag förnekar de uttalanden som antyder ett romantiskt förhållande mellan kronprins Fredrik och mig, sa Genoveva i sin dementi. Varje påstående av den här typen är inte bara osanna utan ger också en felaktig bild av fakta på ett illvilligt sätt. Det här är redan ett fall för mina advokater, som kommer att ta de relevanta stegen för att skydda min rätt till heder, sanning och privatliv. Kvinnans ord, jag vill uppleva allt. Genoveva har hållit en låg profil sedan dess. Men danska CEO har uppmärksammat att 47-åringen lagt upp ett inlägg på Instagram efter kröningen. Hon har delat ett klipp på ett inspirerande tal, levererat av en livfull kvinna. Jag vill ha ett stort liv. Jag vill uppleva allt. Jag vill bryta alla regler som finns. Man säger att ambitioner är ett oattraktivt drag hos en kvinna. Kanske. Men vet ni vad som verkligen är oattraktivt? Att sitta och vänta på att det händer något. Att stirra ut genom fönstret och tänka att livet du borde leva sker någonstans där ute, men du vill inte öppna dörren och söka upp det. Speciellt om någon säger till dig att du inte kan, säger kvinnan. Är detta ett budskap till Fredrik, eller en kommentar kring all uppståndelse som präglat Genovevas liv på sistone? Vem vet?